Den 10 april 2020. Det är långfredag och det är dags för långfredagsmys. Det är många påsksmällare som smäller i vår omgivning och i det här landet också. Dramatiken är som sagt, den är fantastisk. Det händer mycket saker på kort tid. Det kan vara lite svårt att hålla sig orienterad för många. Men eh, som sagt, häng på så försöker vi reda ut det här och eh, följ gärna bloggar och eh, Facebooksidor och Youtube-kanaler och så vidare. Det börjar väl, det senaste själva påskfyrverkeriet kan vi säga vara så Donald Trump som svarar för en hel del sådana, varenda dag nästan. Han säger så här att eh, Barack Obama han vet någonting som inte ni vet om Joe Biden. Det här kan vi komma ihåg och så knyter vi ihop det lite på slutet av det här fredagsmyset. Det är ganska viktigt att komma ihåg. Vi kan konstatera att när det gäller WHO så är det någonting som Donald Trump tycker är lite överfinansierat, skulle man väl snällt sagt kunna säga då från amerikansk sida. Och och naturligtvis, de WHO gör ju vad de kan då och säger att om man inte lyssnar på dem, då kommer det bli mycket lik helt enkelt. WHO är alltså en genomkorrumperad skitorganisation för opinionsbildning inom ramen för FN-samarbetet, precis som det mesta av FN faktiskt alltid har varit. Och eh, det är väl inte så mycket att förvänta sig annat än att det där kommer att eh, förändras. Och det grövsta, det kan vi vara helt säkra på. Sverige, som vanligt. Nu är det dags. Nu ska de spåra mobildata, vad mobilen har befunnit och så vidare. Det här har de naturligtvis gjort precis hela tiden och när det här blir tillåtet nu så har man så att säga sopat igen spåren efter sig. Det är det gängse modus operandi det är, är standardförfarande alltså, så gör man hela tiden. Det är ingenting som de behöver uppfinna för att kunna börja med om vi säger som så. Och eh, det här är väl lite tragiskt att konstatera att det inte är jättemånga människor som förstår att det är så illa. Det är faktiskt riktigt bedrövligt illa och det har varit så här otroligt länge i nästan alla länder i hela världen. Alla länder har problem med djupa staten så har det förekommit det här till exempel. och Det vi ser nu på världs... eller på den geopolitiska scenen med Iran, Saudiarabien och så vidare. Det är alltså bara konsekvenser av att det här håller på att kollapsa nu för den djupa statens vidkommande. Det är så att den djupa staten är mycket väl etablerad i Iran till exempel då sedan 1953. och det här är liksom, det är ingenting man tvättar ur på en handvändning alltså. Och, och i Sverige, för Sveriges vidkommande kan man ju säga så här, det har alltid bara varit så. Vi har ingenting annat, de andra har i alla fall någonting annat. Det har inte vi, vi har bara det här. Och det kommer att visa sig, men det kommer vi tillbaka till. När det gäller de här coronahistorierna så må det ju vara som det är med den saken, precis som jag har sagt. Och Det pågår nu vilda diskussioner hit och dit och det finns alltså forskare som faktiskt hävdar då att man kan då med hjälp av elektromagnetisk strålning inducera olika förlopp eller blockera olika förlopp för all del också för att provocera fram olika konsekvenser på cellnivå. Hur det är med det, det är alltså ingenting som vi egentligen ja, kan uttala oss med någon större säkerhet gällande nu då. Utan det får helt enkelt anstå, men det kommer helt säkert att visa sig inom en inte allt för avlägsen framtid. Det är också helt säkert. Och eh, naturligtvis, det handlar om ekonomi i botten. Det handlar om ett överskuldsatt och skuldmättat valutafinansiellt system som är globalt. Det är skuld som är det, ja, principvärde för valutan, alltså enskilt kontrollerad räntebelastad skuld och nu är kostnaden, räntekostnaden för de här existerande pengarna, de är så stora så så stor del av, andel av pengarna går åt till att betala kostnaden för gamla pengar, för deras blotta existens. Så det här håller alltså inte längre och det här i sin tur innebär då att nu kommer centralbankerna börja finansiera sig genom att monetarisera skulden direkt, det vill säga att de tar sin egen skuldsättning och stoppar in den som tillgång direkt i balansräkningarna i princip alltså. Nu kommer man ja, dammsuga de finansiella marknaderna på finansiella tillgångar, vilken skit som helst för att rädda bankerna. Och man kommer skapa pengar direkt genom, i sin egen balansräkning alltså. Genom att bokföra sina egna skulder som tillgångar, grovt sagt. Det är första gången det är Bank of England som går först med det här spektaklet. Och ja, marknaden är ju dum i huvudet, girighet är ju inte smart på det sättet. så att Det är klart att de är glada när de får behålla sina pengar. Liksom. Men om en liten stund kommer de förstå att det här var kanske inte så där jättesmart ändå. Då. Det blir helt enkelt vad det blir och ingenting annat. På det geopolitiska planet här runt Iran och sådana här grejer så finns ju Saudiarabien. Mohammed bin Salman. Han har spelat stort spel, högt spel och ja, det får man ändå ge honom alltså. Skickligt spelat. Det måste man säga. Och han har ju sagt det. Det finns absolut saudier inblandade i 9-11, men inte från den saudiarabiska staten. Det gör det inte. Det finns många rika där som håller på med sådana dumheter och då har de gripit och ja lagfört i möjligaste mån hittills också. Man hade ju en mycket stor andel av sådana här kungahuset och en liten inlåst på ritz i Riyadh Och eh, Nu bär det sig inte bättre att eh, samma gäng igen då, då har blivit drabbade av eh, Corona. Det var ju otur. Inte MBS och kungen, de har inte blivit det. Och. Och, ja, samtidigt passar han på att avsluta kriget i Jemen när de ändå blir så sjuka och krassliga de här andra kungligheterna. Och sen kom han överens med Vladimir Putin om det här med oljan vilket i sin tur fick det konsekvenser att det räddades en massa jobb i USA vilket gör att amerikanerna kan ju knappast klaga på det här. Det är fantastiskt, det var ju vinn vin för alla då alltså. Så kan det bli ibland när någon tänker till. Och det här är någonting som, ja, Världshandelsorganisationen är ju deprimerade värre nu naturligtvis och säger att det här är, ja, det är mycket värre än den stora depressionen alltså. Och ja, det är det värsta som har hänt under våra livstid helt enkelt. Och det är väl sant. men. Att skylla på corona för den sakens skull det har som sagt ingenting med det här att göra utan det här är bara en täckmantel med coronan för att dölja det ekonomiska haveriet. Sen må det innehålla en hel del sjukdomsdelar också men det är en annan sak. Och eh, naturligtvis, det här splittrar de här konstgjorda överstatliga organisationerna ordentligt och eh, ja Helt enkelt det är ju mänsklighetens mörkaste stund det här vi hand det handlar om. Och eh, naturligtvis har mänskligheten levt på girighet hela tiden. Ja, då blir det här en väldigt dålig situation. Så är det naturligtvis också. Va? Och eh, det här i sin tur kommer att koka ner till kärnan på den djupa staten och ja, det börjar koka in ordentligt nu kan man säga. Det här är inte alls långt bort. Vi kan dra ett tankeexempel här. Ja, ja. Den kommittén, SEC, som granskar ekonomiska förehavanden och oegentligheter utomlands till exempel. Ja, de bestämmer om man får handla i dollar då som är världshandelsvaluta. Vad skulle det till exempel hända om SEB inte fick göra det längre? Finansinspektionen sköt upp beslutet angående SEB till i juni av någon anledning. Det kan tänkas hänga ihop med en massa andra saker som också händer nu. Vem vet, möjligen är det väl så. Och en del blir stressade naturligtvis i det här sammanhanget och börjar prata om fängelser och så vidare. Andra människor blir uppspelta och börjar prata om våld och tycker att vi ska använda våld för att lösa det Det ska vi ha sagt först som sist. Det ska vi inte ha. Och det är bara att spela den djupa staten i händerna, att hålla på med sån jävla rappakalja. För det kommer inte att fungera. Punkt slut. Det här kommer gå att genomföra om tillräckligt många människor förstår tillräckligt mycket genom att de har utvecklats. Det är vad som kommer att lösa det här. Ingenting annat kommer någonsin att lösa den här situationen och det ska man ha glasklart för sig. Så hålla på och hetsa i olika sammanhang, det ska man sluta med helt enkelt. Det hjälper ingen, allra minst en själv. Och eh, det är ju som sagt påsk. Myshunden han önskade god jul höll jag på att säga men i alla fall glad påsk till samtliga och han blev väldigt populär för den sakens skull. Ja, och så kommer det då på bredare front då att man är ett, när man är ett amerikanskt säkerhetsintresse då så kan man väl säga så här att det kan ju bli lite tokigt då om man är för USA någonting som är potentiellt någonting som kan bedriva skadlig, skadlig cyberaktivitet som möjliggör ekonomisk spioneringar och störningar och felaktiga amerikanska kommunikationer. Det är någonting som numera är förbjudet vad det anbelangar Kina. Och eftersom man uttrycker då Ericsson som ett nationellt amerikanskt säkerhetsintresse så kan man väl säga att det i alla fall ligger i farans riktning att det här kommer spilla över i någon omfattning på Eriksson. Det kan vi vara helt lugna för. Och därmed är väl den delen av diskussionen också i någon mån färdighavd. Och ja, någon annan som är färdighavd, det är ju naturligtvis Joe Biden. Och eh, han ska bli president och säger han, det tror inte alla riktigt på, inte ens de andra demokraterna, utan ja, de tänker nog faktiskt ersätta Joe Biden med någonting annat, vad nu det kan tänkas vara för någonting. Det är Joe Biden här, som vi tog upp i början, han har alltså en hel del annat att vänta i form av rättsliga prövningar. För sina förhållanden i Kina eller Ukraina och så vidare. Och som sagt det är alltid så att den djupa staten finns på plats när de här grejerna äger rum. Det är liksom inte länder som sådana. Utan det är de här globala hierarkierna som håller på och trixar och fixar. För sin egen vinnings i materiella sammanhang. Och för att komma tillbaka då till MBS och att det finns, alltså Mohammed bin Salman, att det finns en djupstat i Saudiarabien, vilket fortfarande inte alla tycks ha begripit. Eh, ja, då kan man säga så här att det var ju då City of London som från början etablerade den här... Det här Saudiarabien som en wahhabi-stat. Liksom, man hade huset Saud å ena sidan och så hade man... Wahhab å andra sidan som skötte de religiösa tolkningarna. Och det här använde man alltså för att skapa polarisering i Mellanöstern och eh, det här var ju alltså på 20-talet och det var ju alltså innan man hade lyckats etablera staten Israel då på det palestinska mandatet då för att vara konfliktmotor. Så det var ju liksom en föregångare kan man säga. Så här, men det är båda, som, båda är skapade av samma part och med samma kolonialväldes principiella tänkande bakom, eller tanker och bakom, det här det här ska genom söndring som gäller alltså. Och naturligtvis 9-11 då, det kom ju en rapport här, en slutrapport och den är granskad då som vetenskaplig handling och finansierad och så är det som på alla sätt och vis är oklanderlig. Och det visar sig då att den här by eller byggnad 7 har tagits ner genom kontrollerad sprängning och därmed är ju så att säga hela den här frågan om 9-11 utagerad så. Men, som alla märker nu så händer det ju ingenting och det är därför att den mediala makten, alltså det handlar om vad människor förstår. Sen spelar det egentligen ingen roll vad som har hänt i verkligheten. Det är fortfarande det här att det är människor som ska förstå det här. Och det ligger alltså på oss att sprida den här typen av uppgifter och information för att få så många människor som möjligt att se verkligheten mer för vad den är. Och inte i dimmorna som sprids ut av medierna de ägardirektivstyrda medierna då, företrädesvis. Och eh, med det sagt så har det blivit en väldigt dramatisk vecka. Mer dramatisk än det föregående och nästa vecka blir ännu mer dramatisk än tidigare. Och det här kommer ju hålla på till det här löser upp sig. Och eh, vi är väldigt tacksamma för allt ni gör och hjälper till. Det är en oerhörd tillströmning måste man säga. Och... Eh, vi har väl inte så mycket mer att anföra. Stöd oss gärna på Patreon och Swish som vanligt. Obligatoriskt ramsa och eh, som sagt prenumerera gärna på Youtube kanaler följ Facebook-sidor och så vidare. Och så önskar vi alla en riktigt glad påsk.